Uppgift nummer 33 som vi ser här, vi har figuren, funktionen m, skulle titta på. M är lika med 2x är däremot 3y i det slutna vita området. Sitt största och minsta värde i två av områdets hörn. Förklara med hjälp av figuren varför det är så. Om ni kollar på den här ringen, den första, så har vi 2x plus 3y är lika med 21. Alltså 2x plus 3y är lika med m. Egentligen så har vi 2x plus 3y är lika med 21. Alltså vår m är 21. Och så har vi den nästa, har vi 2x är därmed 3y är lika med 5. Som ni ser nu kanske alla dessa är parallella. Hur visar jag ännu mer att det ska vara parallella? Så om jag läser i nu då, så har jag 2x är därmed 3y är lika med m. Om jag sätter båda led med 2x, så får jag 3y är lika med m sätter med 2x. Dividera med 3, dividera med 3. Så har jag y är lika med negativ 2x. Dividera med 3. Addera med m, dividera med 3. Så som du säger, vårt k-värde är negativ 2 tredjedelar. Och det omfattas även alla, om jag ska skriva det på annan färg, 3y är lika med 21. Så har jag 2, så med 2x, så med 2x. Exakt samma som vi har gjort innan, så har vi 3y är lika med 21 minus 2x. Så har vi 3y, dividerar med 3y allihopa. Är 3 bara, menade jag. Y är lika med 7, så med 2 tredjedelar x. Så det här är mitt k också. Men då har jag 7 som är m. Alltså y är lika med kx plus n. Inte den m som jag har här. Den här m så har jag 7 där. Är det. Och den andra så kan jag anta att den minsta där. Så y är lika med 5 tredjedelar. Så det är med 2 tredjedelar x. Så 5 tredjedelar är nästan 2. Så ungefär om vi fortsätter så. Så det betyder att då alla dessa är parallella. Så emellanåt där. Det beror på m. Men vi har ju högsta linjen där. Så det måste vara den punkten är högsta. Okej. Okay. Och jag hoppas att ni förstår. Så om jag gör exakt samma där. Den här är mindre än den punkten. Om jag följer den här, så. Så den här är mindre än den där punkten. Om jag går igenom den, jag hoppas att de är parallella också. Så den här punkten är mindre än den punkten. Och den punkten är mindre. Allihopa är mindre. Så om m går upp, så det går upp. Det blir max då, upp till hit. Och den går ner, det blir minst emellanåt, mellanvärde.